Hackfinn och Daniel var bästa polare. Du dödade henne, du gömde henne i din jordkällare. Erkänn. Det där är Daniel, det där är Hackfinn. Och den tredje? Det är ju han som är på tv med dig. Thomas Eriksson. Han fick välja mellan att bli avslängd där eller att bli slängd i djuphavsgraven! Känner du igen den här mannen? Ja, han är han från tv. Han värmer en kvinna. Antingen blir du bra mycket rikare här och nu, eller så dör du. Прости, пожалуйста. Vad gör ni här? Och då svarar de nej. Ja, de sa att de kommer att döda mig om jag inte lägger ner utredningen på värdetransportrånet. Och jag vägrar naturligtvis. Så då sköt han där ett skott som träffade mig här. Och jag kastade mig sen ner bakom soffan. Så här, och sköt ett skott mot honom och ett skott mot honom. Och de avled båda två på plats. Nu hade jag ju inga kulor kvar i magasinet. Så jag rusade emot honom där. Och knuffade honom så att han landade med bakhuvudet mot öppna spisen. Och turligt, eller oturligt nog, så hur man nu ser det, så tuppade jag av. Nu ligger han i koma på sjukan. Jag tycker att det är ett rent under att du sitter här med mig idag i direktsändning. Du kommer alltså hem sent från jobbet till din egen lägenhet. Upptäcker 3 beväpnade män. Hur har de tagit sig in? Ja, det... De bröt sig in. Och nu, efter allting, hur mår du? Det gör jävligt ont. I armen. Ja, jag förstår det. Vänta, hörni, vänta. Jag tycker inte vi ska applådera åt att det är 2 människor som har dött här nu. Får man gratulera till att du är tillbaka i tjänst? Ja, du kan göra det, Nadja. Varför blev du avstängd? Ja, därför att det var någon jävla pajas som misstänkte att jag hade något samröre med ryssarna. Vilket nu är motbevisat. Men vem fan var det då? Skitsamma, nu jobbar vi. Ankan, du behöver inte vara med. Du har väl en egen utredning att sköta. Bäckström, vill du ha en stol? Ja, tack. Vargen, räven och björnen. Vad är deras scoutnamn? Ja, någon av de här pälsdjuren är ju med stor sannolikhet skyldig till mordet på Jahidi. A.k.a. Jadaying. Jahdi tog Jadayings identitet efter tsunami. Vi har hennes digitala spår. Hon lämnar Bangkok och flyttar till London. Sen efter ett tag så flyttar hon till New York och där känns det som att hon hade sin bas, typ. 2011 boardar hon ett plan på JFK. Ja, och det 17 juni till Arlanda. Och på samma plan satt Daniel Jonsson 2 rader bak. Vi har följt hans spår också. Där Jedi, eller Jadda, där är han. Ända till midsommar 2011. Ja, det är ju där spåren efter henne tystnar. Med andra ord så har vi en tidpunkt nu för när mordet kan ägt rum. Daniel är tillbaka från Vilnius i eftermiddag. Då tar vi in honom på förhör. Ska vi inte ta in Eriksson också? Som gammal scoutkompis från båda misstänkta. Nej, då kommer han bara förstå att han är misstänkt. Ja, skitsamma. Han kommer dyka upp här frivilligt snart. Varför då? Kom nu, så tar vi hand om vargröven. Här är du ute och glassar med Jahidi, en kvinna som du absolut inte kände till. Nej, jag kände inte... Det här var enda gången jag träffade henne var på den här seglatsen. Det var bara en endagstur. Jag och Daniel brukade vara ute en vecka, men det var bara... Det här är enda gången. Så Daniel var med? Ja, han har ju tagit bilden. Men jag träffade inte honom heller efter att Jahidi dog i tsunamin.
Vilket hon inte gjorde. De iscensatte hennes död för att kunna lyfta en livssäkring. Men det ni måste förstå är att det är fullständiga nyheter för mig. Jag hade ingen aning om... När är det här fotot taget? Det här är sommaren 2004. Det är alltså ett halvt år innan tsunamin. Det är vad du säger det. Det kan ju lika gärna vara taget 2005 eller 2007 eller 2009. Varför inte 2011? Midsommarhelgen 2011. Vad gjorde du då? Hur fan ska jag... Det är ju... Vad är det? 8 år sedan. Hur ska jag kunna... Jahidi mördades den helgen. Hon sköt som en kula genom skallen. Och sen gömdes liket i din jordkällare där på Orfartsön. Kan du tänka dig att tala om vad fan du gjorde den helgen? Jag seglade. Tillsammans med Jahidi och Daniel. Nej. Jag var ensam. Inget alibi alltså. Vi ger honom en kvart och sen går vi in igen. Nej, han får marineras några timmar nu så grillar vi honom sen. Jag måste hem, jag har jävligt ont i. Blev tavlan också skottskadad eller? Boris ligger fortfarande i koma och vi har fortsatt span på tsaren, så att du vet. Jaha. Jag ville bara säga att jag har tid att hjälpa till med mordutredningen nu ifall du behöver resurser och så. Jag har dem jag behöver, tack. Hur tog de sig in egentligen? Ja, du sa att de bröt sig in, men jag ser inga märken på dörren och larmet verkar inte ha gått. Nej, jag hann liksom inte ställa frågan innan de började skjuta. Förlåt, men det är ditt fel. Ja, det är du som har lärt mig att hitta luckor i utsagor. Ja, men du har tydligen inte lärt att inte dra förhastade slutsatser. Det var ingen slutsats, det var bara en enkel fråga. Jag tror att du missförstod mig nyss, Ankan. En människa som jag inte kan lita på är ingen resurs. Det är en belastning. Edvin? Släpper han inte in dig? Ja, han brukar inte göra det när hon är. När hon är här? Ja, Tina. Vem är Tina? Ursäkta, Daniel Jonsson, kommissarie Björk. Vi skulle vilja att du följer med till stationen på förhör. Nu? Vi konfronterar honom med att vi vet exakt hur de fejkade Jahidis död. Och när han har erkänt bedrägeriet, då går vi på mordet. Vad gör du här? Ja, jag är här som Daniel Jonssons juridiska ombud. Men vi är inte riktigt färdiga här än, så om ni... Och ni står kvar? Du visste att han skulle komma. Ja, nu har vi alla tre under samma tak. Vargen, björnen och räven. Vargen, björnen, räven. Nu är det vi. På liv och död. För alltid.
Det här är din fru som sköts på nära håll med en kula i huvudet. Så vi får väl hoppas att hon inte behövde lida allt för mycket. Min klient kommer inte ens kommentera detta. Jag förstår att det är hemskt att se det här. Vad han känner till och den sanning som han har levt med alla dessa år är att hans älskade hustru dog 2004 i tsunamin. Hon som dog i tsunamin heter Jada Ying. Just det, barflickan hade ett namn. Hon som senare togs för Jaidi. Nu kommer jag avbryta åklagaren här. Det här låter som det är någonting ni skulle ta med poliserna som skötte identifieringen på plats. Ja, du kan väl prata med din pappa, vet jag. Han var väl chef för den enheten. Eller ansvarig kanske man ska säga. Och sen har jag full förståelse för om du inte vill solka ner han och hans mannars heroiska insats. På annandagen 2004 efter tsunamin så såg ni chansen att snuva försäkringsbolaget på en betydande summa. Jag bryter igen. Om det här är något påstått försäkringsbedrägeri som ska ha skett 2004 så vill jag bara påminna om att preskriptionstiden för det har gått ut vid det här laget. Men inte för brott som är begångna runt midsommar 2011. Sen kan jag också upplysa er om att preskriptionstiden för mord går aldrig ut. Anklagade min klient för mord. Ja, i så fall så kräver jag att ni lägger fram de bevis ni har och häkta min klient. Antingen det. Eller så får ni släppa honom. Okej, inför nästa förhör då vill jag ha svar på följande. Var och hur? Vilket ska leda oss till vem? Och gärna varför? Ja, på frågan var så kan vi inte utesluta Harkins båt. Den var misstänkt välstädad. Den var kliniskt ren från alla typer av spår. Lite märkligt. Eriksson har väl flera båtar? Ja, men de är alldeles för nya. Daniel har ingen båt alls. Om han inte har lånat sin pappas båt. Ja. Polis, vi ringde för en stund sedan. Ja, och jag sa att det inte passar just nu. Jag har bara en kort fråga. Hej. Vi är från polisen. Vi skulle... Lånade din son Daniel er båt någon gång under sommaren 2011? Jag förstår att det här måste kännas helt omöjligt för dig. Du vill ju inte att din son ska råka illa ut. Du skaffade en båt till honom. Ja, men det var någonting ni hade tillsammans. Och så kom han och lånade den ibland, eller hur? Och 2011 kom han och lånade den då också. Vid midsommar. Jag vet inte om jag ska berätta om Du berättar bara det du vill berätta. Om geväret. Ja, vilket gevär? Jag hade ett gammalt salongsgevär mot måsarna. När han lånat båten så var det borta. Ja, men sa han någonting om var det hamnade sen? Jag vill inte bråka om saker. Vänta. Ni måste förstå. Jaidi var hans allt. Hon lyckades komma nära honom som ingen annan hade gjort utom Karin, hans mamma. Att Daniel skulle ha gjort Jaidi illa. Nej, det är otänkbart. Jimmy, vi har en husrannsakan klar på Sven-Erik Jonssons båt. Ja, hör av dig så fort du hör något. Bra. Vass? Du var helt duktig där inne.
Ja. Okej. Hack, vi vill snacka igen. Så han har marinerat klart nu? Ja. Jag skulle vilja korrigera den information som jag lämnade tidigare. Jag sa ju att jag inte såg Daniel så ofta efter tsunamin, men jag såg honom en gång på sin segelbåt tillsammans med Jaidi. Och när var det? Midsommar 2011. Precis som du sa. Jag såg dem lägga ut tillsammans. Och du är säker på att det var Jaidi? Ja. Och sen stack du ut i skärgården och firade midsommar alldeles själv? Nej. Jag kunde inte tro det jag hade sett, så jag bestämde mig för att följa efter. Följa efter vart då? Hans båt var mycket snabbare än min. Men jag förstod ju ganska snabbt vart de var på väg. Okej, och vad var det? Thomas Eriksson. Han har ju ett sommarhus där längre upp emellan. Jaha, och sen då? Jag hörde dem gräla. Do this anymore. It has to stop. All of it, now. That won't happen. I've changed my mind. Oh, you changed your mind. I thought I made it clear. We're in this together, right? But for the moment, all the money is locked up. Money. All you care about is the fucking money. All I care about, my dear, is us not getting caught. But I am caught. This life is killing me. Can't you see that? So where are you going? Hörru, du får snacka vett med henne nu, för hon kommer att skämpa. Jag blir tokig på det här. Du måste fixa det här nu. Det kommer gå åt helvete för oss om hon får hålla. Vad är det för båt? Ja, det är jag. Så återförenades ni, de 3 små sjöskatorna. Det var i alla fall väldigt trevligt att se dig. Detsamma. Detsamma. Det känns som evigheter sedan vi var tillsammans. Ja, vad var det? Vad var det vi hette? Vargen, björnen och räven? Ja. Daniel, nu måste vi... Ja. Vi ska... vi har lite... Ja, förlåt. Jag ska inte sabba hela er midsommar. Men det var trevligt. Du... Har du kvar den där? Ja. Mm. Den går inte bort. Nej, det var ju det som var hela poängen. Eller hur? Jo. Men du har inte sett henne, eller hur? Nej. Ja. Och du har inte sett oss heller. Så att det här, det berättar du inte för någon någonsin. Du förstår vad jag säger, va? Ja. För vi kan ju lita på det, Archie. Jag förstår. För alltid. Och sen, vad hände sen efter denna tårdrypande återförening? Ja, jag la ut och seglade iväg. Och det vill du att vi ska tro på. Ja, det var det som hände. Men jag tror att du hjälpte Daniel att lösa ett problem. Någonting som Thomas Eriksson hade bett honom att göra. Jag tror inte du seglade iväg. Jag tror att du gick ner i båten och sköt Jaidi i skallen. Då så. Tänker ni släppa min klient nu? Vi har pratat lite med din döende far. Han berättade att på midsommar 2011 så lånade du hans båt. När du kom tillbaks så fattades det här geväret.
Det fattades också en sjömanssäck som hade tillhört din pappas farfar. Er scoutvän Hackvin berättade också om ert midsommargräl om pengar. Jaidi vill inte fortsätta att leva sitt liv i en lögn utan hon hotar att avslöja allt. Så du hade väl inget val annat än att peka med gevärspipan mot hennes tinning och trycka av? Nej, men han kan inte sitta här och kasta ur sig anklagelser. Jodå, han har rätt att förhöra. Ja, rätt. Vart vill han komma? Till dig. Det var du som höll i trådarna, Eriksson. Du var väl van för den affär som gjordes upp för bedrägeripengarna och som nu var på väg att avslöjas. Jag sitter här som juridiskt ombud. Men nu verkar din klient ha börjat pigna till här. Jaidi ville komma ut och det fick inte ske. Därför uppmanade du Daniel att döda henne. Anklagar du mig för anstiftan? Vi kan ta mord om du föredrar det. Daniel klarade inte av att döda henne så du fick fixa det också. Oj, det här är helt absurt. Du sitter alltså här och anklagar mig utan minsta tillstymmelse till bevis. Jag återkommer om det alldeles strax. Ge mig, säg nu för fan att båten har gett något. Nej, det är Bäckström. Nej. Ja, det lär den inte göra heller. Ja, jag är övertygad om att det är någon av de tre som har lejt dem för att sätta fyr på båten. Ja, den enda som har sådana kontakter det är Eriksson. Han kan ha gjort det för att hjälpa Daniel. Eller sig själv. Eller Hackvin. De håller ihop. Det betyder att det troligen fanns spår kvar på båten. Jävlar. Ja, de sopar igen dem nu. Vänta. Nu ska vi se. De måste ju ha åkt härifrån. Ja. Där båten låg. Och sen hela den här vägen runt ner till Erikssons brygga. Där stod de förmodligen alla tre och tittade på när Jaidi gick ner i båten. Sen gick någon av dem ner och dödade henne. Och Jaidis kropp hamnade ju här på Ofärdsön. Vilket betyder att de bör ju ha gjort sig av med vapnet här någonstans. Någonstans där det är djupt. Tänker du samma som jag? Djuphavsgraven. Fjärdens djupaste punkt. Den borde ligga här någonstans. Men exakt, det vet bara mördaren och en till. Vem då? Så, på med kläderna nu grabben. Nu är det ett viktigt uppdrag som väntar. Sätt fart. Ja, jag skulle gärna vilja ha min påse. Tack. Oj, hej. Det var länge sedan. Är det bra med dig? Jo, det är... Och du? Jo, det är väl okej. Det blev ju speciellt med det här. Nej, jag är ledsen älskling. Jag blir jävligt sen. Ja, de har fått för sig att vi ska leta efter ett tänkbart mordvapen i Mälaren. Ja, vi är Ofärdsön. Ja, imorgon bitti. Ja. Okej, hej då. Hej. Kom nu. Hur mår du? Jag mår illa! Du vet, det är sjösjuka, det är som åksjuka. Jag var åksjuk när jag var liten. Min farsa sa alltid, titta rakt fram och fäst blicken på någon fast punkt. Hjälpte det? Inte ett skit. Jag spydde som en kalv.
Om du behöver spy så spy åt det andra hållet. Okej. Där. 50-60 meter. Rakt ut. Där ligger den. Djuphavsgraven. Okej. Ja, får vi se vem av scouterna som dyker upp. Jag tror det är Hackmin som kommer. Du kan inte misstänka någon bara för att du är arg på honom. Vad tror du då? Jag vet inte vad jag tror, men jag vet vad jag hoppas på. Båt närmar sig i hög hastighet. Kan ej identifiera föraren. Upprepar, kan ej identifiera föraren. Nu jävlar. Nu tar vi honom. Ja. Kom igen. Nu! Jaha, titta vad vi hittar här då. Kom igen! Kan vi lika gärna ta den där på en gång, va? Ta det lugnt, välkommen. Du är lite rök nu, du. Yada, that's it. Do you hear me? This has to stop. You will blow everything. Do you understand? You... Fuck, jag orkar inte med den här skiten en gång till! Can you please look at me when I'm talking to you, Yada? Yada! JD! Yes, Yes, what? that's it. What do you mean? JD, that's who I am. That's who I want to be again. I want to be me. Are you fucking crazy? After all we've done, you want to go back and be... You're gonna get us caught! I don't care! This isn't alive. I can't live like this anymore. It's a pretty fucking good life. And it will get better. You'd rather lose all the money and go to prison. I can't go home. I can't see my friends. I can't see my mom. This is already a prison. Ah! You don't care if we get caught? If I go down with you? Sen tog du ut till Ofärdsön. Du gömde kroppen i jordkällan. På vägen dit eller på vägen hem så dumpade du geväret i djuphavsgraven. Jag vill erkänna. Jag gömde vapnet.
Och jag gömde kroppen. Men tror du att jag skulle kunna döda den kvinna som jag älskar mest av allt? För pengar? Så vem dödade henne? Hon själv. Hon stod inte ut med att leva med lögnen. Så hon tog sitt eget liv. Vinkeln tyder på mord. Men ja, det är klart, man kan inte utesluta självmord. Men varför skulle han gömma vapnet om det var självmord? Hörrni, lyssna nu. Vi har var, hur, vem och varför. Det finns inga belägg för att Jaidi var självmordsbenägen. Tvärtom, hon var ju en driftig överlevare. Så deras påstådda motiv, det är svagt. Vi å andra sidan, vi har 24 miljoner motiv. Men du tror inte att det är Daniel? Jo, då, för fan. Men inte på motivet? Nej. Inte pengar. Nej. Ja, men det spelar ingen roll. Den sammanlagda bevisningen väger bly. Det innebär att du måste visa upp för hela svenska folket att din pappa och hans DNA-gubbar var ett gäng klåpare. Ja, du har Thomas Eriksson emot dig. Jag bara säger, den snubben är expert på fria mördare. Det kommer kokas ner till ord mot ord. Ja, och sen har vi en som inte har fått säga sitt ord överhuvudtaget. Jaidi. Precis. Och det är för hennes skull som jag tänker dra det här inför rätta. Hörde du någon som sa stick på, eller? Hur går det med utredningen? Det är klappat och klart. Vi väntar på rättegång bara. Hur går det själv? Det går framåt. Jag har hittat lite grejer som kanske skulle kunna intressera dig. Tackar, men jag har inte riktigt tid med det just nu. Det gäller en kvinna som är född i Sverige. Svensk mamma, rysk pappa. Hon heter Kristina men kallar sig för Tina. När hon var 15 så flyttade familjen till Ryssland. Där pappan kom i kontakt med maffian och drog på sig en stor skuld som hon sen fick ärva. Kan ju läsa själv. På något sätt så lyckades hon ta sig tillbaka till Sverige. Tog sin mammas efternamn Bonde och startade ett nytt liv. Men lyckades inte bli av med skulderna till ryssarna då. Eller närmare bestämt tsaren själv. Och för Tina berättade du om vårt tillslag. Till henne så ger du en extra nyckel till din lägenhet. Ja, jag borde väl ha förstått bättre än. Nej, var inte så hård mot dig själv. Nej, men nu missuppfattade jag mig igen, tror jag. Jag borde ha förstått att du skulle lista ut det här förr eller senare, så varsågod. Nej, behåll den. Det finns inga kopior, så var rädd om den. Det är någon här som söker dig. Hallå Edvin. Vi skulle ju ut och fira att utredningen var klar tack vare vår lilla mästerdetektiv här. Har du lust att haka på? Jag gärna. Ja, okej. Kul. Då kör vi. Hej lille kille, hur mår du? Ja, bra. Ja, vad vill du ha då? Bananasplitt eller en burk ansjovis eller något? Bananasplitt. Kom igen, nu ska vi fira lillkillen här. Öl och läsk och bananer och ballonger. Jag bjuder. Wow. Kom igång. Nu händer det. Va? Nej men titta, chefen upp och sprattlar. Du, glöm inte att låsa innan du går hem. Släck gärna lamporna också. Kungörelse av dom i fall B 139418.
Stockholms tingsrätt finner att åklagaren i fråga om Daniels skuld till Jahidi Kunshay Jonssons död inte lyckats bevisa detta utom rimligt tvivel och därför ogillar åklagarens yrkande. Gällande åtalspunkten brott mot griftefriden, vilken Daniel erkänt, dömer rätten Daniel Jonsson till 2 års fängelse villkorligt med 2 års prövotid samt 240 Lilla du, om du absolut vill dra mig och mina mannar i smutsen inför hela svenska folket så borde du åtminstone bara se till att den tilltalade blev fälld. Men du kan visst inte upphöra med att göra en besviken. Vilken jävla skitstövel. Det där får inte ta åt dig. Nej, jag brukade göra det i mitt förra liv. Okej. Rätten säger att det finns rimligt tvivel. Vad säger du? Är du helt säker på att Daniel dödade henne? Jag har inte kommit för att be om förlåtelse. För det vet jag att du inte kan ge mig. Men jag vill förklara. Det behövs inte. Jag har gjort min research nu, vilket jag borde ha gjort innan. Ja, du kanske har all fakta. Men du har ingen aning om hur det var för mig. Jag satt fast i ett land med en skuld som jag aldrig skulle kunna betala. Och då tog jag chansen till ett nytt liv. Men du fick fortsätta att betala för ditt gamla. Jag hade inget val. Och vad gav du mig för val? De sa att de bara skulle muta dig. Inte... Och då förutsatte du att jag kunde köpas. Det slog du aldrig in och funderade på konsekvenserna, vad de skulle bli. Om jag vägrade och gjorde motstånd. Jag var tvungen att välja. Mm. Och då valde du dig själv. Och ditt nya liv. Istället för mig. Ja. Jahidi! I'm leaving. What? I'm leaving. Jahidi, please. Don't call me that. I'm Jada. No, no, you're not. You're Jahidi. You're my Jahidi. Not anymore. No, put that back. Put that back. Let's... I want to be free. You are free. Not when I'm with you. Please, don't do it. JD died in the tsunami. No, she didn't. No, she didn't. No, you are here with me, please. No, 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 I can't. Not without you. Not without you. I'm nothing. Don't you see? I'm Jada, not JD. She's dead and you have to let her go. I'm sorry. Take me back into town.
så ska jag få mitt straff nu. Eller kan jag resa mig upp och gå? Du får prova. Det var mord. Daniel sa att han älskar henne och att han fullkomligt struntade i alla pengar. Men han kunde helt enkelt inte låta henne leva sitt eget liv utan honom. Men älskar man någon på riktigt så låter man dem gå. When I can't forgive, caught up in the memories of a world I used to live in, of a world I used to love in. I've become my own enemy, and it's a bitter pill to take. It's a bittersweet